Hej allihopa! Nu är det så att jag har faktiskt startat en ny YouTube-kanal. Så jag hoppas att ni kommer följa mig på den. MRS Linda Thelenius självklart. Just nu sitter jag här och så har en liten paus från all julshopping. Så att jag sitter ute lite grann. Men hoppas att ni följer med mig på min resa där jag kommer bjuda på allt möjligt från mitt liv. Ha det bra!